Rangers. Ja. Vi ber om visshet och ödmjukhet hos beslutsfattare och makthavare. Vi ber för oss själva om nåden att få vara fredensspelare. Dina barn ropar, livets Gud, led oss till rättvisa och fred. Det som är väldigt speciellt just nu det är att det är så massivt i Mellanöstern och norra Afrika, och det är där våra kristna rötter finns. Det är där vår urkyrka finns, de mycket tidiga kyrkorna, vilket gör att det är ett kulturellt arv och naturligtvis ett, utifrån den kristna traditionen, ett arv som gör att vi blir väldigt, hela världen påverkas av det här, hela världens kristenhet. Det är så många som lider, så att jag känner att just nu så känns inte kyrkofamiljstillhörigheten som det viktigaste, utan detta faktum att så många människor runt om i vår värld för sin tros skull lider, springer, förföljs, familjer splittras. Så att det känns kolossalt angeläget. Jag tror framförallt just nu det handlar om att det ställas upp och visa tydligt för de människor som flyr att vi står vid deras sidan. Och att vi sen också får medvetande göra vad kan vi göra framöver. Och även utsätta, tycker jag, påverka våra myndigheter, våra regering och att vi är med, står på deras sida, alla dessa människor som förföljs för sin troskull. Ja, det är viktigt för alla troende människor att stryka under att man har rätt till religionsfrihet. Det gäller alla religioner. Och, det gäller och nu är de kristna mycket utsatta, och det är viktigt att vi markerar. Alltså, vi ska ha ett värld med religionsfrihet. Vi söker Gud, och det har människor rätt att göra. Och jag är trygg i att Jesus Kristus är min frälsare, men det kan jag inte tvinga på någon annan. Men alla har rätt till sin religion. Ja, jag kände ju en av prästerna som arbetade hos oss, en irakisk präst, som under somrarna kom och hjälpte till i Skärholmen och i Södertälje, som då blev mördad i Irak. Så jag tror att många här i Sverige har kontakter och lider med dem som lider, och vi vill visa att vi vill be för dem, men också för dem som förföljer dem. Det är ju typiskt kristna att vi måste förlåta och be för alla som förföljer oss. Vi försöker ju bygga upp både ett gott interreligiöst samarbete, och vi försöker då efter fattig förmåga hjälpa och ta emot dem som nu kommer från Syrien och andra länder, för att visa att vi vill göra vad vi kan. Det är inte mycket, men vi kan alltid be för dem. Vi vill visa våra röst att vi finns. Och det är deras röst, de människorna som de blir utsatta och attackerade i hela världen. Inte bara de kristna, även de muslimerna och andra religioner. Så vi är starka här att vara tillsammans, att visa vår solidaritet. Att vi är en, och vi arbetar för alla, hela mänskligheten. Och deras frihet och mänskliga rättigheter. Från våra systerkyrkor får vi bilder och berättelser om självmordsbombningen mot All Saints Church i Peshawar, där 76 vuxna och 49 barn dog. Vi får bilder och berättelser om hur vissa rebellgrupper ser kristna som en måltavla i den tragiska konflikten i Syrien, där biskopar och präster har kidnappats. En konflikt som sargar hela landet och har drivit 9 miljoner på flykt, lika många som det bor i Sverige. Vi får bilder och berättelser om terroriströrelsen Boko Harams ständiga dödande i norra Nigeria, där kristna är en måltavla bara för att de är kristna. Vi får också bilder och berättelser om de många muslimer som dödats de senaste veckorna av Boko Haram i Nigeria. Om muslimska pilgrimer som mördats i Irak. Och om skrämmande exempel på oförståelse för religion, på antisemitism, på
på islamofobi i vårt eget land i Europa. Idag har vi fokus på de kristna som förföljs. Ja, många andra upplever också förföljelse och förtryck. Men utsattheten för kristna runt om i världen, det är faktiskt så omfattande att det är faktiskt rimligt att vi idag fokuserar på just den gruppen. Visst kan Sveriges regering och Sveriges riksdag göra mycket. Men ska det ske någon verklig förändring så måste vi arbeta på bred front tillsammans. Gentemot höga ledare, både politiska och religiösa, och för att bilda opinion. Ja, vi har ju markerat i olika officiella dokument att religionsfriheten är något mycket centralt. Men även vi måste ju också höja våra ambitioner. Jag har också inbjudit FNs sändebud om religionsfrihet att komma till Sverige för att diskutera och höra vad gör FN, men också vad kan vi i Sverige göra ytterligare för att hjälpa till, för att vi måste jobba tillsammans. Den tyske förbundskanslern Angela Merkel sa i ett tal förra hösten att kristna är den mest förföljda gruppen. Det har fått mycket kritik för, både av människorättsorganisationer och politiska motståndare. Men självklart, det är svårt att mäta och jämföra förföljelse och förtryck. Men mycket tyder ändå på att Merkel har rätt. Och oavsett om kristna är den mest utsatta eller näst mest utsatta, så är det en omfattande förföljelse som pågår. Enligt forskningsinstitutet Pew Forum så bor 75% av världens befolkning i länder med höga eller mycket höga begränsningar av religionsfriheten. Uppgifter tyder också på att kristna förföljs i uppemot 139 länder runt om i vår värld. Och siffror från The Center of Global Christianity i Massachusetts i USA visar att 11 kristna dödas någonstans varje timme. 7 dagar i veckan, 365 dagar om året. Religionsfriheten är ingenting vi kan ta för givet. Vi har en mycket bra station i Sverige, men även här så finns det också tendenser till att religionsfriheten hotas. Så att vi måste hela tiden vara på vår vakt, vidmakthålla det vi har uppnått och jobba för att förstärka religionsfriheten på hemmaplan. Men självklart, vi som ändå har det relativt sett bra, vi måste ju ta ett ansvar också för vad som händer runt om i världen. Och där kan Sverige spela en roll, och det ska vi också göra. Martin Luther King sa en gång: det vi kommer att komma ihåg är inte orden från våra fiender, utan tystnaden från våra vänner. Och just därför kan inte du och jag vara tysta här idag. Så låt oss höja rösten i solidaritet med våra bröder och systrar i världen som förföljs på grund av sin tro.